årets sista avsnitt av Widerström Dahlén. Avsnitt 270. 270. Bingo. Bingo, välkommen hit vår andra gäst någonsin, Faro Groth. Fantastiska Faro. Varmt välkommen. Seems to the world the then and then before are all dead. Åh, jag älskar nothing den more. Then confetti on the floor. Hej Faro. Det är någonting lite så här. Ja, men det är någonting. Är det ödesmättat eller är det glatt med den här dagen? Ja, det är frågan det. Liksom så här. Årets sista avsnitt, årets sista dag. Imorgon vaknar vi upp. För mig. Ja, alltså, nu är det ju den, jag vill bara säga, det är den 30 december. Så det är alltså inte riktigt. Nej, men det är inte nyårsafton. Nej, utan det är det inte. Ju, det är dagen för dagen så. Ja, dagen för. Det är näst sista dagen. Ja. Jag älskar inte nyår. Nej. Nej, men det gör ingen. Jo, men vissa gillar så här silvriga paletter på bordet och man får börja om. Men jag vet inte om du är samma som har sju lådor. Alltså det här att jag får separationsångest och bara, nej, jag är inte redo typ. Jag vet, men jag tror att det, alltså jag. Nej. Jag bara, jag hade så mycket. Jag menar inte så. Vad tycker ni? Jag tycker som er. Nej, men jag förstår vad du menar, absolut. Men och också det här med, alltså det jag tycker är lite jobbigt överlag med nyår är ju att jag tycker aldrig det känns jättekul med de här nyårsfesterna. Nej. Så jag har också avsagt med det på många, alltså jag gör inte det aktivt som, men jag är ju ofta och åker skidor vid den här perioden. Och då blir det så här, vi kör lite middag hemma imorgon, ska vi åka skidor igen? Inga konstigheter. Jag tror det är det smartaste man kan. Men hur tror du att det kommer bli nu när du är liksom a married woman? Nu kommer det vara, alltså nu, jag vill starkt avråda dig från alla tänkbara spa-weekends över nyår. Ja, nej, men jag ska åka skidor. Med honom? Ja, alltså och familjen. Ja, family, the Widerströms family. Men va, men inget har förändrats där, det är bara adderat en person. Ja. Han är med. Gud vad härligt att inte. För jag tänker så här, det här med att åka på en spa weekend liksom, ta in på Steam Hotel med sin tjej eller pojkvän. Men vem gör det på nyår? Många. Och det är mörker. Ja, men du vet, om jag hade varit med en partner som bara, du, jag tänkte om vi skulle boka Yasuragi. Då vet man, shit is hit the fan. Alltså du vet, cat out of the bag. Nu är det slut. Nu är det guten rutsch. Nu rutschar vi ut ur det här förhållandet fort som fan. Rutsch helt enkelt. Sits. Ja. Men vad ligger ditt förhållandestatus på, Sofia? Det är ingen som vet. Finns det en person i Sofia Dahléns liv som du kommer att smsa ikväll innan du somnar? Det gör det! Oh my god! Det finns någon. Dist. Det ska vi prata om någon gång. My god. Det ska vi prata om. Erik Shadeyday. Vem är det? Erik Sade. Nej, men vadå? Det är inte Erik Sade. Men det finns någon, Sofia. Men det här. Ja, men vi behöver inte prata om det. Jag vet inte det här. Jag vill bara veta, ja eller nej, finns det någon? Ja. Oh my god, nu fick jag pirr. Vi tar det här. Jag kan nu fick jag pirr. Off-pod. Nej, men Sofia, förlåt. Nej, men det, vad glad jag blev. Tack. För jag tänker att du är väldigt älskvärd och ganska snygg. Så då hade det så här. Jag kan leva med ganska snygg. Ja, så typ säger också att det är det hon hörde. Tack, vad gullig du är. Hur länge har det pågått? Nej. Har ni funderat på det här med klinkers eller kakel? Vad ska man välja? Vad är din nyår? Vad är ditt förhållande till nyår? Du gillar ju så här glam. Men vad är det du insinuerar nu, Sofia? Du vill veta hur det går för mig. Ja, jag kan berätta för dig. Nej, det var verkligen nej. Hur ska du fira nyår för oss? Jag ska fira nyår på absolut bästa tänkbara sätt. Då är det med min allra bästa vän Karl-Johan. Han och hans man ordnar, alltså du vet, jag gillar ju middagar. Alltså, ja. Du vet, vem är inte det? Ja, du vet, man äter en god trerätters middag och det är liksom, nu slår man på stort. Det är ostron, det är hummer, lite kokain innan efterrätten och sen är det efter. Nej, det är mycket kokain, för man måste komma igång! Och sen är det champagne och sen är det så här, men du vet, så en härlig middag. Och det man också, vi är ganska duktiga på att vara lite så här, inte andlig väl fel ord, men så här, prata om så här, vad vill man liksom för det nya året, vad vill man lämna, vad var bäst med 2022, och göra det seriöst, inte som bara, jag har gjort en liten spellista med bästa låt, utan man så här, det här affirmation, heter det så? Man säger en sak så här, det här vill jag ha. Ja. Eller årets bottennapp, årets, alltså sånt där mysigt. Årets Bosnia, alltså, med Faro Groth. Alltså fortsättning följer verkligen. Ja, verkligen. På den, ni får lyssna på förra avsnittet.
Men... Alltså Sofia, kan du titta mer förmanande på mig? Men jag tänker förmanande på lärarblick som bara... Jag tänker på ditt eget bästa nu. Mm. Du ska inte säga för mycket. Nej, jag ska inte det. Innan vi vet någonting. Nej. Nej. Men nej. Jag ser fram emot ditt 2023. Men jag blev inbjuden... Alltså du minns hypnotisören. Jag gjorde ett företagsgig med en hypnotisör. Ja! Alltså Sveriges bästa hypnotisör, Erik. Det har vi berättat om i tidigare avsnitt. Som faktiskt jävla heter hypnotisören. Ja, och vi kom ju också fram till... Alltså vi pratade också på känsliga frågor. Så här, är det etiskt? Ställde du dig frågan? Ja, mycket ställde jag mig den frågan faktiskt. Ja, för man hypnotiserar få människor. Är det etniskt, vill man också fråga. Alltså framförallt etiskt. Alltså moraliskt också. Men man får lyssna på det avsnittet, tänker jag liksom. Ja, lite om det. Och de var ju... De ställde upp på det helt frivilligt, men det kan ju bli ganska naket inför 300 kollegor att krypa runt på golvet och så vidare. Jag blev inbjuden. Just, alltså, han fick folk att göra sådana här saker. Ja. Det är därför man började fundera på om det var så här, är det här etiskt rätt? Usch, alltså, för det var ju också så här, också om man ska gå in på detaljer, att det var så, kanske någon tjej som hade en kjol, och jag menar, ska du åla då på golvet? Ja, då kommer kjolen åka upp. Åla dig. Och alla satt och garvade och det var så här. Men han var toppen i alla fall. Och det var jättekult. Och jag vet inte hur vi tre hade stått oss i en hypnos inför 300 pers. Jag bara får känslan av att vi inte hade släppt taget, släppt garden. Nej, men tror jag att de andra gjorde det? Man, så, ja, alltså, men det, och detta är ingenting om våran ålder. Men han bara, de som funkar bäst på är ofta ganska unga. Så här en 22-åring som tycker, ni vet... De vill ge sin helhjärtat i grejer. Ja. Men själv hade jag nog stretat emot. Att vi hade kunnat så här, de var omöjliga att hypnotisera. Ja, det, jag tror det. Ja, det finns. Alltså, det tror jag. Eftersom att det handlar inte om att... Det är tror ni att vi är exceptionellt svåra att hypnotisera? Alltså, som trio? Eller, men, det tror jag. Jag tror jag också att det, är så här, att det finns en viss, ett visst mått av också koncentrationssvårigheter i det hela. Nej, men alltså, kontrollbehov. Ja, kontrollbehov alltså, tror jag mest. För jag tror att det största missförståndet om mig som enskild individ, det... Det största nu kommer komma. Håll i er! Det här är det största... Nej, men nu väntar vi oss... Största enskilda... Det här vet inte jag om det var... Som individ. Ja, i Utbildningsradions Vi mobbade inte bara i skolan, vi fortsätter vuxen ålder, träffar vi Sofia Dalén och Carina Widerström som fortsätter ge sig på utsatta unga homosexuella män. Ja, nu kommer absolut största ni någonsin har hört om mig själv i mitt liv. Ja. Nej, men det är att jag tror att folk tänker så här, alltså om vi skulle så här göra tvärsnitt på våra lyssnare på Mix till exempel, så skulle de tycka så här, det roligaste med Faro, det är att vad som helst kan hända. Han kan säga vad som helst. Han är helt urflippad. Men egentligen är jag ju i total kontroll. Alltså jag är som livrädd. Jag har ju sån här, alltså jag tänkte bara nu när du försökte så här, liksom som ungefär när man ska leda in en häst i en box liksom, och bara, papp, så börjar han stå, kliva på stället, och Sofia försökte så vi går in här istället så. Och så stänger vi till där. Och så sätter vi på regeln där. Så får du stå här inne och beta ett tag. Du vet, att det var så här, du förstod att bara, nu, han håller på med något nu. Han är på väg någonstans. Ja. Men folk tänker ju bara, han är kakadudi. Men jag hade tyckt att... För jag tror man har tänkt ändå. Och vi ska också säga det, jag bara insåg det nu. Vi måste säga för våra nytillkomna lyssnare för det här avsnittet. Ja. Att Faro är ju en vän till oss. Mm. Han är också en vän till... Mix Megapol, Gruvkjöld med vänners radioprogram. Vi hänger varannan vecka där. Ja. TV-personlighet. Ja. Och ambassador. Nordic Fragrance Ambassador. För Dior. Det är ditt riktiga vanliga så här, vuxna jobb. Och sen så gör du annat kul runt det. Ja. Och vi tre var på Vasaloppet förra året. Men ska vi berätta lite om Vasaloppet? Det har vi gjort i avsnitt här nu. Gud, man tappar direkt. 200. Ja. 2-3 lyssnare loggade ut direkt och bara jag vill inte höra det. Vasaloppet är, nu är det förbi. Men du har ändå åkt Vasaloppet. Ja visst. Men grejen med oss, vi är ju också kontrollerade. Men med oss kan det också hända grejer för att man också är slarvig. Det kanske är samma. Det kanske inte är, du har det elementet. Men det känns som du inte är slarvig för. Att det kan hända något sjukt på riktigt. Då är det inte så med dig. Jo, det kan det nog hända. Men jag är lite så, alltså framförallt i mitt datingliv så är jag, har jag så här. Jag har en grej som jag gör med att dejta killar. Eller jag har någon kille som jag håller på med. Är att, och det här är ju liksom ett dysfunktionellt grej egentligen. Men det, när jag känner att det är på väg lite downhill. Mm. Och nu pratar vi pyttelite. Man känner bara, nu kanske intresset är lite svalare än vanligt från hans sida. Eller nu haltar det till det lite grann. Mm. Så normalt hade det varit så här. Kanske ta ett litet steg tillbaka. Och så här.
låter vi tiden ha sin gång. Ja. Men då är det som att jag bara, ladies and gentlemen, fasten your seatbelt and get ready for a take-off of your lifetime! Because I'm kackadoodoo! Do you want to see crazy? I'll show you crazy! Så då går in och sabbar. Nej, men då är det Johanna Möller, liksom Arboga kvinnan. Hon bara, nu får du lugna ner lite fara. Och jag bara, nej Johanna, this is just the beginning. Ah, jag fattar. Ja. Det jag tänkte säga med hypnotisören då, på tal om det du sa med årsbästa. Han bara, vi gör varje år en årskompass, ett litet gäng. Mm. Och vill du komma någon gång? Och då sitter man, och då gör man det i 3 timmar. Uh-huh. Alltså man gör en jätteutförlig årskompass. Alltså för kommande året? Ja, men också från året som har gått. Och det är nästan som ett formulär som är så här. Alltså det tar ju då 3 timmar. Mm. Men han bara, det är otroligt givande. Det blir nästan lite terapeutiskt, för då får man också tänka efter så här. Men gud, vilka 3 personer påverkade mig mest förra året? Och så kan man få höra om andra, så händer det grejer typ. Nu kunde inte jag någon av de datumen det här gänget skulle ses. Men det var ändå lite kul. Jag hade tyckt det var jävligt obehagligt alltså. Obehagligt. Ja, men jag hade, men, ja, du och ett gäng främlingar. Men grejen är, jag är inte främmande för att gå till medium. Man går ju till väldigt mycket medium. Men han kommer inte hypnotisera någon i årskompassen. Nej. Alltså vad jag vet. Du, det är svårt nu som du. Hur fan vet du det? Inte kunde vara med så att säga. Grejen är det jag tänker med att umgås med en hypnotisör. Du har ingen jävla aning om när han hypnotiserar dig inte. Nej. Han kan ju bara. Håll dig borta bara. Nej, men det är Riojas, Riojas. Det är spännande i alla fall. Malbec. Sen Findal. Vi får se. Det kanske blir vi snackar ju lite om det. Någon gång kanske blir man testar någon sån snack med en hypnotisör. Fast jag är väldigt emot. För jag tänker den här kontrollsituationen. Men är du emot medium också? Nej, det är jag inte. Men en gång när jag nu hade lite, kan jag säga, tappade kontrollen lite här nu. För några veckor sedan. Okej. Okay. Jag kan berätta om en liten situation som jag var med om. Det har ju inte med en hypnotisör att göra. Nej. Utan det har helt enkelt med att göra. Detta är ett klipp från min vardag. På tal om det här också. När man bara så här, tappa kontrollen eller kanske slarva till det lite. Som ju ändå händer mig lite då och då. Är den It's My Life? Ja. It's my life. Hur skulle du kalla det här? It's my life. It's my life. Du har lyssnat på podden. Ja. Det är det bra för. I alla fall. Då var det så här. Jag var hemma hos mina föräldrar för en tid sedan. Mm. Och då var vi, alltså mina systrar var också hemma. Så vi var flera som sov i det här huset. Jag hade eget rum den första natten. Mm. Och då... Förlåt, för att det var så roligt. Nej, och då var det i alla fall så här att jag vaknade sjukt tidigt på morgonen. Så jag bara tänkte så här, ja, men jag går upp, ni vet, jag duschar, jag fixar och donar innan. För det är så många folk hemma så blir det kö och det blir så. Ja. Så jag bara, ah, jag är morgon. Så jag tog av mig helt naken där hemma, i mitt rum. Ja, ja. Helt naken. Och det är ju inget konstigt med det, för nej, det är sånt man gör. När man ska duscha 3 meter bort så tar man av sig naken liksom. Så. Verkligen inget konstigt med det. Men har du handduk runt dig då? Nej, för att nej, jag hon är helt naken, helt förstår naken. Du inte? Nej, men jag bara menar att jag stod och jag tog av mig kläderna på mitt sovrum. Men hur naken var du? Ja, men alltså. Nej, men alltså, ända in på bar hud. Det var in och utvänd. Okay, alltså, bar... Du hade vänt ur sig på dig själv. Flod, skinnflod typ. Ja, ja. Ja visst. Nej, så då stod jag där helt naken. Ja. Och skulle då bara gå de här metrarna bort till badrummet. Men vad hände då? Jo, det började nämligen ringa. Det började ringa som fan i det här huset. Och man tänker, jaha, vad är det här nu? Oj, så hemtelefon. Det visar sig vara en hemtelefon. Nej. Det visar sig också att mina föräldrar har en enda hemtelefon kvar i huset. Åh, hemtelefon! Och då blev jag så här, för jag bara, gud, klockan är 7:30, det är lördag morgon. Dels var jag orolig för att mina syster skulle vakna, ni vet så. Ja. Jag bara, jag måste få tyst på telefonen. Ja. Men också, jag blev orolig. Vem är det som ringer den här tiden? Man bara, har det hänt något? Typ, har det hänt min mormor någonting? Eller ja. Ja. Fan, kan det också finnas sånt element här att du inte vill att någon ska vakna? Det är också så här skönt att vara den enda som är vaken. Bara, jo, men, nu är det lite fri där för mig. Ja, men också att jag skulle in i duschen och ha den. Och, så vad jag gör då är, helt naken, springer ner för trappan, för detta händer ju i köket som är på under våningen under. Så jag springer ner helt naken, dun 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 dun, springer ner för trappan. När man springer ner för mina föräldrars trappa, då måste man ta till vänster förbi entrén, och ni vet, det är glasfönster och allting, förbi där in i köket. Precis när jag ska greppa telefonen slutar den ringa. Jag bara, skitsamma då. Okej. Och då hör jag bam bam bam.
Det knackar på dörren. Nej. Jo. Nej. Nej. Jo. Det är som en film. Nej, det knackar på dörren. Och jag får alltså total panik. För jag bara, ni vet, jag är helt naken. Som men sagt. Kan du inte ta dig ja, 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 ja. Duken eller bordstuk? Det fanns ingenting för. Förkläde. I det här köket, det är ganska stort kök. Där jag hade kommit in var på högerkanten. Där det bara står ett matbord. Mm. Och tydligen en hemtelefon. Ja, men jag skulle tagit matbordet då. Ja, vad jag gjorde var att jag satte mig på huk. Helt naken. Jag gömmer mig. Vid köksbordet. Eftersom vad jag insåg då. När det helt plötsligt var så här. Jag har någon knacka på dörren. Det är ju att dörren är fönster. Det är delvis fönster i den. Bredvid dörren fönster. Ja. I köket. Jättestora fönster där man kan gå ut på en terrass. Mm. Och det andra hållet också så. Så jag bara, jag är fast här. Alltså naken då. Och sen så börjar jag ju inse då att den här personen har ju sett mig då. Alltså när det ringde på telefonen så har jag ju sprungit ner för trappan. Alltså när man står utanför mina föräldrars dörr. Uh-huh. Då ser man upp till den trappan. Så jag har ju sprungit, alltså ni vet, helt naken då. Liksom, inför personen. Också gjort, svängt om också vid entrén helt naken. Där den alltså snurrat runt. Jag har snurrat runt för jag ska till vänster liksom. Och allt detta har jag gjort i panik ju. För att jag bara, telefonen! Oh, ja. Och sen så ringer det i mobiltelefon som ligger där. Alltså mina mobiltelefon ligger där. Så då svarar jag. Och då visade det sig vara trädkillarna. Min pappa har anlitat trädkillar. Som ska såga ner lite grenar. Arboristerna var det. Fixa häcken, ni vet sådana saker. Mm. Som säger, ja vi skulle bara vilja stämma av lite grejer. Och jag bara, absolut. Sitter jag där på huk naken då i köket. Och han här står ju då 2 meter från mig. Ja. Fast utanför dörren. Därför ansa alltså, buskarna. Alltså vid fönsterpartiet. Ja. Så då var jag såhär, ja ni kan inte bara börja med det nu då. För jag var också fast där. Jag bara, jag måste ta mig tillbaka till mitt rum på ovanvåningen naken. Typ bara, jag ger dig grönt ljus att börja. Såga ner allt. Vi måste stämma av med det. Alltså, nej, såga ner. Jag bara, okej. Men då säger jag så här att ni böter fram grejerna. Så ber jag honom komma ut om en liten stund. Och sen efter det var det ju alltså en walk of shame. Tillbaka då, naken. Men ingen i familjen kom upp och bara, men Carolina, nej. Är du naken här? Nej. Nej, det var ingen. Jag berättade ju det här för dem sen. Ja. Men då bara kände jag så här, det var ju en ofrivillig nakenhet som man ju länge har varit rädd för när man bor i lägenhet. Att man tänker så här, ser de mig på andra sidan naken? Ja. Men så jag tycker det är lite upphetsande att tänka så här, ser de mig? Oh well, have a look. Nej, jag tycker this statue stands for liberty. Men alltså, jag har inte tänkt att i det här läget var det ju mer så här, alltså det måste ju vara sån chock för den här personen. Mm. Som bara så här, står utanför oss och bara, har ingen öppna, för vi har väl inte hört om knackningarna. Men det är inte frostat eller något? Nej. Inte frostat? Nej, det är ju rakt av glas. Så. Rakt av glas, ja. Och sen så då, bara, men vi ringer hem till den här familjen. Ja. Då ringer de och då kommer någon dundrade ner för en trappa, springer förbi. Fritt sprungande naken. Det är radioprofilen Carolina Widerström. Men gud, det låter mer som en sån här skräckfilm. Att man, det var ett väsen som bara... en katta. Så det ser de ut, katamaranerna. Ja, men verkligen. Liksom, har du varit med om någon sån här nakensituation? Alltså jag förstår att det är svårt att toppa den här. Ja, liksom. Det är svårt att toppa. Det där har exakt det hände mig. Men gud vad sjukt, för exakt det där. Nej men inte jag är ganska ofta naken. Men är du det? Ja, det är jag väldigt ofta. Jag tycker om att vara naken. Mm. Och det var så fint, det sa mitt ex till mig. Han bara, du lärde mig verkligen vara naken. Alltså att jag menar så här. Ja, det men är ju inte det. Nej. Alltså unga personer framförallt är ju jätterädda för nakenhet och håller på liksom. Mm. Jag tänker också att det är som så här, vad heter det? Body positivity. Ja, body positivity. För jag har inte riktigt en kropp där man borde vara naken. Nej, men... man är lite som vänta. Det är inte som att jag ska bara jag är så tjock eller vad säger ni tjejer? Det är inte så men jag menar jag har inte den. Men du har defekter som man inte ser. Jag har defekter som man inte ser. När du har kläder på dig. Men när kläderna åker. Då är det jag har en han kropp alltså som är fjäll över hela kroppen. Ja. Oregelbundna utslag över hela kroppen. AIDS did me good. Men det är ju jättehärligt att man kan känna så. Det här är så hemskt. Jag har liksom upptäckt en ny sida som förändrar. Du är ju mer PK än Carolina. Du är ändå lite rädd för att jag... Jag jobbar med YouTube. Jag vet att de inte kommer gilla det här med kokain och vissa grejer. Jag är rädd för våra YouTube-karriärer. På riktigt? Att de skulle så här liksom plocka bort det? Ja. Men gud, släng in, vad heter han? Ni får väl konsulta han, Pontus.
Pontus Rasmusson, ja. Han kan ge tips på. Det är bara, var går gränsen? Och är det någon av er tittarna som vill dejta mig? Jag säger ja. Skriv en kommentar. Kan jag få dra mina 10 värsta politiska inkorrekta skämt? Nej, du får inte dra dem. För du är också en ny stand-up, alltså du är stand-up-komiker också. Ja, det är ju väldigt kul. Vi har ju varit och sett dig förut. Alltså, Sofia har tyvärr inte fått se dig. Nej. Jag har ju fått se dig då live på stand-up-scenen. Sofia har visst fått se mig om hon hade haft tid, ja. Men det har hon inte haft. Ja, jag har fått, men jag har inte fått varit där. Berätta lite, har det någonsin skett nu? För nu har du gjort 2 stand-ups. Stand-ups. Ja, det här är så farligt för mig, för det här triggar mig på alla nivåer. Nu måste jag antingen ta en atarax eller så binda fast mig själv. Nej, men för nu är det 100 grejer på min huvud. Har du typ så här, när du kommit ut på scenen, har det hänt något sjukt någon gång? Alltså, nej, det har jag inte gjort. Men det spännande med stand-up är ju liksom, dels är det att jag börjat så sent. Alltså många har ju tänkt säkert att han har säkert gjort stand-up. Ja. Men jag har varit som jätterädd för det. Att så här, gud, jag kan sitta i radio, jag kan sitta i tv, jag kan sitta i poddar. Men du vet, att ställa sig upp. Det finns inget för mig naknare konstform än att ställa sig rakt upp och ner med en mix här. Men det konstiga var att då, Jakob, vår fantastiska kollega, Jakob Ökvist på Mix, är ju liksom en av Sveriges främsta stand-up-comedians. Och han hade en klubb i somras på... i Tantolunden och frågade så här, men liksom, vill du komma och köra bara så här 5 minuter? Och jag bara, men gud, jag gör det. Liksom. Fan, vad läskigt. Och så tänkte jag så, jag berättar inte det här för någon, för jag vill inte att det ska vara så här, jag vill prova att göra det framför mig okända personer. Så du inte, lockar dit dina Insta-fans. Nej, men så det inte blir bara mina tjejkompisar som ska sitta och supporta och bara, du ska ut ha kul på scen. Alltså. Vi stöttar dig. Ja. Ja. Och då tänkte jag på det här, för det märkliga då är, liksom, och det här var ju flera etablerade stand-up-komiker som var med också. Och så skulle jag liksom hänga med dem backstage. Och det blir ju så här lite konstigt, för det är som att jag så här plötsligt skulle vara med i Melodifestivalen och säga så här, jag ska bara prova på att sjunga lite, och de bara, okej. Det här är vad, för de blev det som att så här, det här är vårt jobb. Det här, är vårt, det här skojar man inte bort. Det här skojar man inte bort. Nej. Men skojade så, du bort det, alltså backstage? Nej, var det bra, men, då på liksom så här, alltså, nej, tog du det ut i allvar? Nej. Gud, ni kan ju tänka själv, min Tourette var all over the place. Ja. Alltså, du vet, det var som att, du vet, det var ju ändå så här, du vet, de skulle sitta, det var väldigt så... Men brukar du sådär skriva, skriver du mycket av ditt material själv eller går du igenom det med det? Och sen var jag i split och spagat. Jag kunde inte bli bara this one time in Bandcamp, så när du flyttade mig på scen, du vet, jag var all over the place. Men då gjorde jag ju bra succé. Och sen här... Ja, och det gjorde du ju. Ja, men det gjorde jag faktiskt. Det var ju faktiskt du får skratta. Ja, det var ju din debut. Det var ju min debut. Ja, och det var jättebra. Men sen har jag lärt mig då genom den hårda vägen, som alla stupkomiker lär sig, olika så här do's and don'ts. Men hur många gig har du gjort? Jag uppträder ju också på radio. Ja. Nu är det ju så att jag har ju faktiskt fått äran att se alla. Nej, det har du inte gjort. Jag har gjort en hel del företagsgig innan. Och då ska man läsa företagsgig som är väldigt roligt. Har du det? Alltså, ja, det har jag visst. Som komiker. Nej, men gud, alltså Karolina, ja. Som stand-up comedian. Berätta hur man ska tänka på företagsgig. Man ska tänka så här. Jag menar inte att skratta åt det. Jag menade bara att, jag menar, det var din debut i somras. Ja. Ja, och sen så säg att jag har gjort i alla fall så här 6 företagsgig. Efter det? Ja, absolut. Kul. Ja, hon tror inte ett piss på det här. Nej, men det är ju inget du har berättat om. Nej, men då har jag lärt mig. Ja. När man gör företagsgig. Ett. Se till att uppträda tidigt på kvällen. För ju fullare folk blir, desto mer sugna de på att dansa. Då är de inte sugna på stand-up-comedian. Så då, men då är du där i egenskap av stand-up-comedian. Ja, du säger, vi har en stand-up... liksom, comedy. Vad säger du? Stand-up... stopp-komiker, just det! En komiker! Ja, vi har en komiker. Ja, gud, det var också stand-up-comedy, vad heter det? Ja, nu vet du, det var också... Men vadå, du, så du inte... Det var också sist jag var på företagsgrid, då var det på Junibacken. Då hörde jag också hon i köket bara... Komikern är här. Hon, liksom, hon skulle släppa in mig. Jag skulle ringa ett nummer när jag kom dit. Så släppa in. Det är också så här, det är också något där, den knegen. There's no business like show business. Det är att man åker dit själv. Du vet, så här, jag ska vara där vid 9:30. Då ligger man hemma först och äter lite chips och kollar på typ Bonde söker fru. Så börjar man göra sig ordning. Sätter på sig något fint. Kanske tuschar på sig lite rouge på kinden. Sätter sig i bilen och kör. För det är en dag imorgon. Alltså, jag vet inte. Vi tar bilen. Kör. Och så, vet, när du kommer dit, då är det ett nummer du ska ringa. Jag tror ring. Och så här bara, Junibacken Sofie. Jag bara, ja hej, det här var Fara och Grot. Jag ska vara med här och göra stup, göra stup komik. Hon bara, aha, okej. Okay, Elinor,
komikern är här. Komikern. Så var det så där, man fick ett litet förråd att sitta på, en pall, och vänta tills det var min tur. Tills de knackade och bara, hallå? Och du vet, men då var ju de så här, och det, nu kommer sak två. Var aldrig hemlig gäst. Nej. Aldrig på företagsgig, för det var hemlig gäst. Och grejen är ett företag, och när de blir fulla, hemlig gäst, då är det Carola, Lena Philipsson, Robin, eventuellt ett återförenat ABBA och kanske Alcazar. Det är liksom det. Alltså, så när de bara, hemlig gäst. Nu är det här. Fara och grot, du vet. Då var det så här. Vad var det för företag? Nej, jag kan inte säga. Det var ett företag. Men du var inte konferensier, nej. Jag var ju hemlig gäst. Ja, det var hemlig gäst. Jag är ju liksom stand-up stand-up comedy. Hur många, men då kör du jag fem. Jag är ju stand-up comedy. Sveriges nya. Hur långt är din rutin nu? 15 minuter, 10 minuter, en kvart. Oj! 10 minuter, en kvart. Bra ju! Det är jättekul. Ja. Och sen så, du levererar och fakturerar, som du brukar säga. Som Agneta Sjödin lärde mig. Ja. Leverera. Fakturera. Leverera, fakturera. Bra. Kan du säga vad du får och så bipar vi? Ja, vad jag får för någonting? Alltså för en kvart. 25 000. Åh jävlar. Får jag för det? Tycker jag är bra. Men det behöver inte bipa, vadå? 25 000 är vad jag tar. Det riktar mig till alla. Varför ska ni bipa det? Nej, det var känsligt. Till alla företag där ute, 25 000 på faktura för en är vad jag tar. Ja. Kan också ta lite mindre beroende på om ditt företag som trissar upp mig. Alltså om det är kul. Ja. Ja, men det är bara, då vet ni det. Det är bara varför skriv skulle in. Man bipa det? Nej, men jag vet inte. Det kan vara känsligt för vissa. Ja, nej, men det är ju oerhört kul att du liksom nu är ute i den här komikervärlden, som jag också stått är lite ensam, så det kanske gäller att du ska skaffa dig dina så komikerkompisar nu. Ja. Ja, det tror jag att jag ska göra. Men jag, jag försöker slå mig in hos Sofia Dalén till exempel. Ja. Men jag tänker, är det liksom att ska jag sidekicka Mellon innan jag är redo för paradrätten? Är det det jag behöver göra? Det har ju visat sig att en av Faros största drömmar är ju att få vara med i Sofia Daléns YouTube-serie Paradrätten. Men jag tror inte att jag är där än. Det Faro inte vet är att det finns en svart bok. Alltså om man ber om att få vara med. Då får man inte vara med. Nej. Jo, vissa får det. Ja, men grejen är, jag ska säga så här också. Våren 2023 kommer ju bli, alltså där kommer jag ju vara SVT:s lilla guldkalv. Det kommer att vara Faro vågrätt, lodrätt och diagonalt i alla liksom TV-tablåer som ägs av Sveriges Television. Vad roligt. Ja, mer än så kan jag inte säga, men då är ju risken stor att någon kommer krällande i stoftet och bara vad säger som en slänga upp en carbonara. Ja. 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 Då hade ju du din chans alltså redan nu då, Sofia, att bjuda in Faro till detta. Precis. Alltså, men nu kan det vara för sent och sen när Faro liksom är så stor. Är det Kalle som sätter sig mest på? Och då får jag på är det Kalle som bara, Faro, är han så rolig? Nej. Kan vi ha någon som extra utifall att även säga jag nej? Jag tror du hade passat jättebra. Tror du det? Ja, 100%. Du kan ju klura lite på vad du ska laga. Och så. Verkligen. Nu fick jag det igen. Du vet det vi har pratat om. Jag vill nypa cute Karolina. Aggression. Ja. Men jag har inte vågat testa stand-up. Hur tänker du, hur ska man skriva skämt så här? För det tänker jag att jag har inte den grejen. Nej, jag kan inte skriva skämt. Och det var det också som blev så här svårt. För att då blev det också, inte som att jag hånade dem, men det blev också som att jag bara, alltså jag tänker att jag är ju above everything. Är jag ju en storyteller. Det är ju det som jag är det duktig du på. Jag är duktig på att berätta historier. Ja. Och jag bara, jag kan ju inte stå upp och bara, har ni tänkt på det här när man hämtar ungarna på dagis? Alltså du vet, jag måste ju säga, men jag kan berätta historier ur livet. Det är det jag liksom. men gud, vad är det med er två? Så fort jag försöker vara lite profound. Det är då bara, jättebra. Nej, men det är vänta, ni måste ha. Vi hade ju med Faro och Groti på. Och då skulle han bitvis vara lite allvarlig. Nej, men allvarligt så här, det är så här jag tänker i alla fall när jag. Nej, men det är jättegott. Nej, men och det är ju du för. Det är därför det är så himla roligt att alltså, ha med dig i podden och ha med dig i radioprogrammet och allting, för du är ju en storyteller. Ja. Teller. That's what jag tänker att men det är så du också, för det är de två gångerna jag har ju sett. Nej, jag har sett dig tre gånger stand-up nu. Då har du ju berättat, alltså det är som historia fast de är ju sjukt roliga. Ja. Och det gör det ju i Mix Megapol också. Mm. Och här i podden. Ja, verkligen. Och det kanske bara när jag får komma till tals. Ja, och det får du ju verkligen. Ja, givetvis. Ja. Det är ju säkert. Det är 60% närvaro här idag. Ja. Ja. Alltså verkligen. Och då den här nakenhistorien till exempel som Carolina var med om. Mm. Det är helt taget från livet. Mm. Där hon kunnat
göra på en stand-up-scen. Den kan jag göra på ja, stand-up-scen. Kanske lite, man har ju fått vässa till den ja, lite kanske. Ja, men man får nej, börja. Jag vet inte om du ska inte oroa för det. För det är, det är verkligen, alltså man får aldrig underskatta igenkänningsfaktorn. But don't let the truth spoil your story. Så får man alltid säga. Nej, du är inte rädd att ljuga till det. Nej, men alltså du vet, jag tänker så här. Det är jag menar, om jag många får ju frågan så här. Det här är väldigt roligt. Jag tänker att man får de fans man förtjänar. Och mina liksom, och det här säger with a lot of love and humble. Men de så här Instagram liksom följarna jag har, det är väldigt mycket kommentarer som är så här: kämpa på, du är en riktig fighter. Och jag bara, okej, okay, vad är det med min vikt? Eller vad är det? Jag vet inte riktigt, jag har inte kämpat för något. Jag har fått det bästa ganska typ som att du har en sjukdom eller ja, någonting. Du vet, jag har ju burit fram på silverfat så länge jag kan minnas. Så de bara, du är en sån underbar människa, du är en riktig fighter, en krigare är vad du är. Jag bara, okej. Okay. Not really sure what you mean, but okay. Ja, de sätter dig i en offerroll mot din egen miljö. Jag kanske själv satt i en liten offerroll ibland. Tänker du det? Ja. Att jag har det? Ja, aha, okej. <okay. laughs> Nej, men det tänker jag inte att jag har. Nej men och då, och jo, eller ska jag få, om jag får näthat, vilket jag aldrig får heller, då är det folk som säger så här: han överdriver, jag tror han ljuger. Och man bara, really? I mean, to be honest, of course. Det är en väldigt bra poäng. Ja, samtidigt hade ju ingen gått och sagt till bröderna Grimms så här: nej, 7 dvärgar. Nej, de kan ha varit 3. Det är mer realistiskt. Varför skulle de ha varit just 7? Nej. Ja, de var också storytellers och det är du också. Exakt. Jag ser mig lite grann som vår tids bröderna Grimms. Ja, men du kanske är det, Faro. Men liksom det är stora ord, men det är ändå det är otroligt, det är också ödmjukt på ett sätt. Du är bröderna Grimm. Ja. Alltså nutidens bröderna Grimm. Men gud. Jo. Men vet ni vad jag kom på? Att som vi egentligen nästan som att vi måste faktiskt bjuda in Faro en gång till podden. För vad jag kom på nu, som bara swishade förbi när Faro sa att Agneta Sjödin ju har lärt dig leverera och fakturera. Det är ju att båda ni två har ju varit med i samma program, Fångarna på fortet. Ett program som Faro. Hur många säsonger har du varit med i det här? 6 säsonger har jag varit med. 6 säsonger? Alltså förstår ni, man vet att shit is going down när jag är med för 6:e året i rad. Alltså första produktionsmötet när du sitter och bara, okej, vilka har vi? Vi tänker så här, kanske Zlatan och Helena vore roligt. Kör något så här familjegrej. Återförenat ABBA. Vi kör ett ABBA-lag. Agneta och Annefrid mot Björn och Benny. Det kan ändå vara kul. Sista produktionsmötet, de bara, då har vi alltså Anna Bok, Faro och Groth, Daniel Paris. Eventuellt Gunilla Persson om vi har råd med det. Men, och då vill jag bara fråga, visst var du också med under den här senaste inspelningsperioden? Ja, visst. Ja, och det var ju Sofia också. Men ni var ju inte där samma dagar. Nej. Och mitt program sänds ju i juni 2023. Vet du när ditt sänds? Ja, det sänds i juni 2023 också. Då är ni samma, med kanske i samma... Kommer ihåg inte ens ihåg vilka jag var med? Jo, det vet jag. Jag var med. Jo, men gud! De var ju supergulliga när jag var med. Han har varit med så många gånger. Vilket är ditt lag nu då? Säsong 6? Ja, men det får jag säga. Fantastiska Hanna Friberg. Alltså, jag kan säga hon... Alltså Hannalicious. Hannalicious. Influencer. Totally blew my mind, kan jag säga. För henne hade jag totalt dömt ut. Jag tänkte bara, åh nej, vad som helst men inte en influencer. Alltså, men hon poddar ju här på Podplay och också. Och hon var helt otrolig. Vi hade, jag kan säga så här, det hade inte gått så bra för mitt lag som det gjorde om det inte var för Hanna. Sen hade vi Ebba Arensjö som var tagit något medalj i Paralympics. Ja. Och ni mötte? Ja, vad mötte vi? Vi mötte på motstånd. Nej, vi mötte han, Mustige Mauri. Ja, Mustige. Lite tråkig. Jaha. Ja, det är en kontroversiell åsikt som kommer fram här nu. Det får stå för dig. Ja, för ni säger ingenting elakt om någon och vill bara... Nej, men inte om Mustige. Nej. Nej, men han var inte så förtjust. Det är tråkigt att tjuvnypa de här riktiga snällisarna. Ja, det känner jag också. Det är väl bättre, det är väl att, bättre att gå på dem än att jag skulle bara, Gunilla Persson, hon kan vara lite näbbig hon. Ni bara, vi gillar han, platta åsikter. Han är giftig, Faro är giftig, han kastas ut. Du får ju säga det om du vill. Men det jag bara tycker känns lite kul, det är ju att vi har ju gjort ett helt avsnitt som heter Fångarna Porter, tror jag. Där Sofia berättar om liksom, alltså, sina upplevelser. Det jag vågade berätta, inom kontraktet. Ja, precis. Och då hade det ju varit väldigt kul om vi kunde liksom köra ett avsnitt tillsammans där du, Faro, får berätta om dina upplevelser från fortet. Jag kan berätta. 6 säsonger. Faro från fortet. Tell it as it is. För Sofia måste vara så här. Det var helt fantastisk cateringmat och sen fick man åka en helt underbar båt. Mina vänner har fått höra sanningen, men det kommer jag aldrig kunna berätta i podden. Nej, men jag kan säga det som en teaser. Därför kan ju Faro vara den som kanske säger
The real deal. Är du orolig, Sofia, att jag generellt är a bit of a shit stirrer? Att du tänker så, han är liksom... Nu har folk satt sig och sagt såhär, vem du kan till mig ska prata så här specifikt med Sofia. Bara, nej, Sofia, men det... är du... Han kallar oss elaka tjejerna i 9B. Men han är återigen marionettmästaren. Marionettmästaren. Nej, men jag menar bara, när jag spelade in, alltså det, skulle det komma fram allt som hände, det skulle vara rubriker i dagarna 3, okej? Okay? Mm-hmm. Men jag, det är inte mina historier att berätta om man säger så. Okay. Men så mycket kan jag säga. Jag vet vad gumman, jag tar dem. Ja, jag tar den bollen. Ja, det får du säga. Vi har som en liten cliffhanger till nästa gång Faro är med. Och nu är det så här att jag och Sofia, vi kommer ha ett litet uppehåll på den nästa vecka. Ja, en veckas jullov. En vecka jullov, det är sånt som händer. Ja. Är ni värda? Ja, tack. Tack va. Tack. Och liksom har man då så här att man bara, men hallå, då finns det massa avsnitt man kan lyssna på istället. Och follow. Ja. Vi tackar ju dig så hemskt mycket för att du var med här. Så det var så än himla en kul. Gång my pleasure. Får jag säga? Ja. Gott nytt år! Bra! Gott nytt år och tänk att ni finns. Tänk att ni finns. Tack för det här året. Vi går in i ett nytt år tillsammans. 2023. Väl rutgjutet, ja. Syster. Ja. Tänk att ni finns. Tänk att ni finns. Hej då! Ja. Åh, herregud. Hur mår om du? Jag ens har kvar min anställning på Dior nu är det ett... Ring. Men vi kör bara. Ja, vi har inte så mycket tid. Jag kan berätta. Så kan ni säga om ni också har någon sån pins, alltså sån situation. Du kanske har det för någon sån här naken situation. Du har ju 100% det. Eller? Jag vet inte, för det känns inte som... Men nu kommer det vara... Nej, men nu kommer det här alltså inte vara lite mer så här... Jaha, okej. Okay. Så, lite mer den. Nej. Jag menar att det bara känns som naken av dig. Naken. Okej, okay. Ja. Jag trodde vi skulle podda, men ja.